work okay. Nu, mina vänner, är det dags för Stockholm Lives Darin Audition. Vi letar förstås efter nästa Darin. Vi tar in ett hävlande nummer ett direkt. Han kommer här! Sean, du är snart 30. Är det inte dags att växa upp? Nej, jag är den nya Darin. Sean, erkänn att du gör det här bara för att få tjejer. Nej, jag skulle aldrig... Just det. Gå och ställ dig där borta. Vi tar in tävlande nummer två. Han kommer här! Vad är det du håller på med? Jag är den nya Darin från det fria, oberoende, självständiga Kurdistan. Alltså, du kan ju inte ens en gång sjunga. Du kan inte sjunga ens. Det kan jag visst, det hör. Why does it rain? Why does it hurt? Nu förstår man varför kurderna inte har något land. Gå och ställ dig där borta, du snäll. Så, då mina vänner tar vi in Darin nummer tre! Jakob, du är ju inte ens en gång kurd. Skärp dig nu. Rasist! Alltså, jag tycker det är trams. Det är att ni skäms. Jag skäms, alltså. Ni förnedrar en oskuldsfull 18-åring på det här sättet med era transpatet-tolkningar, eller hur? Försvinn! Och skäms! Och gå! Gå iväg! Jag menar, alla vet att det finns bara en Darin. Och det är jag.